Okay. I'm not a smoker by the way, so. Ja, för människor som vill sluta blossa kan kanske den nya elciggen vara lösningen. Elcigaretten är formad som en vanlig cigarett. Den laddas med nikotin och går på batteri. And then when a person goes to inhale, inhales here, it activates a flow sensor which draws the solution from the cartridge into the atomizing chamber where it's vaporized into tiny droplets which are then exhaled. So I'll show you how it works if you like. I ett land som Kina där 400 miljoner människor röker och många vill sluta är förstås marknaden för tobakssubstitut enorm. Och företaget bakom elcigaretten hoppas nu ha hittat ett hål i just den marknaden. It's more simulative of smoking physiologically as well. People are getting their dose of nicotine much more absorbed much more readily with our product than with say the nicotine gum, which takes about 5 minutes up to 10 minutes to be absorbed.